uppgift nummer två. Vinkeln V är randvinkel på cirkelbågen AB. Okej. Vinkel W är medelpunktsvinkel på samma båge. Visa detta i en figur. Ange ett samband mellan V och W. Jag har förberett lite. Kanske jag kan ta... Det finns tre fall på den här. Kanske kan jag göra så här. Så att det inte är så stora. Ctrl C. 1, 2. Så det finns tre fall. Så jag ska använda allting den här. Ett fall är om ni har randvinkel. Om vi kallar den här är AB. Och då kallar vi där uppe då som är randvinkel då. Så den här är V. Och det här är dubbel V eller 2V också. Så dubbel V är lika med 2V. Det finns ett annat fall också. Så att jag kan göra så. Så, där är mitt V. Där är min dubbel V. Som är också 2V. Här är fortfarande A, B. Det finns också ett annat fall. Hur kan jag göra det? Jag kan göra på det här sättet också. Och där kan jag göra. Så. Så att den här är dubbel V. Där är V. Där är också 2V. Så länge de har samma cirkelbåge. Så det är tre fall. Första fallet är de är hög. De är i, ja, du ser, ni ser att den randvinkel är som en liten paraply till 2V där då. Det kan hända också att den kan, ja, de kan ha samma. Den är diameter då. Eller utanför till och med. Men de är lika. Så länge de har gemensam cirkelbåge. Och deras förhållande är, eller samband är hela tiden V är lika med 2V. Hela tiden.